Välkomna till ännu en video. Vi ska alltså, ja, ta sönder det där. Ni ser det där. Så. Så nu kör vi igång lite. Mamma vågar inte filma, så det är... Hon, alltså... Ibland så... filmar hon mig på YouTube, så att ja, det är bäst det. Jag kan göra det inte idag, för nu har jag sett henne inte idag, för jag... Ja. Dåligt. Du vet att jag filmar till YouTube. Men jag har hittat någonting. Ja, kom. Ja, men nej, kom nu. Du vet att jag filmar till YouTube. Nu hittar jag, det är faktiskt två sådana här. De tog ju här och lilla säcken. Det här, alltså det här är för riktigt alltså. Tänder. Det är ju tänder. Det är riktiga tänder. Det är ju hajtänder. De är inte haj. Jo. Nu ska vi ha den så. Nej, kolla själv nu. Va? Ja, men stick härifrån då. Lägg inte ut den sen bara. Folk tycker nu kommer ni att vilja titta på den när du är utkärd. Men stick då. Ja, kommer då lägga ut den här? Det är inte din problem. Och nu slutar du att rätta mig. Dessutom jag var inte kändis i 5 år, så att... Fattar jag vad? Helvete. Skit också. Nej, det gör ingenting. Några knickar, vi kan inte spela med. Jag bara skojar. Oh, det vi kunde nu säkert göra det... Tack, bara ge upp det igår. Nu knäcks typ allt. Ja, men vad har börjat? Ja, det är Ulla nu. Ja, tack. Aj, så fan. Va? Va? Vad är det här?
Alltså det här, alltså jag vet inte vad det här är. Det ser så fult ut. Sanne också. Nu knäcktes den här i mitten. Bara gör ingenting. Inget knäcktes ändå. Inget gick sönder, så det är bara att leran knäcktes i två bitar. Jag blåser på stenen, jag filmar till YouTube. Sluta, kommer då lägga ut den för att du skriker. Det är vad du säger. Jag hittar fan bara sten. Så jävla skit alltså. Vi avslutar. Hej då, alltså vi hinner inte nu mer, alltså ja, så. Hej då till nu.